What that? Get to that device. That sniper got out of spot after me. We mean more. What that? Oh jävlar, var det bara small till, vet du. Var det snipern? Jajamän. Är du safe? Har du blivit farlig? Behöver du plates, Matte? Nej, jag har 8. Annars. Bara jag som plockar upp honom. Gammal god Pellington. Han är där nu. Vi måste ju typ rotera höger, va? Ja, vi kan gå tillbaka där vi kommer ifrån.